En enkel grej man kan göra med en MakeyMakey, det är ett bananpiano. Mm. Och det finns många sätt man kan göra det på, men det absolut enklaste sättet, det är helt enkelt att ha ett antal bananer, utrustningen som är i MakeyMakey-lådan, och sen i datorn ha ett program som är ett pianoklaviatur. Så Nils, om du börjar bygga ihop själva bananpianot, så kanske jag kan förklara under tidens gång här. På baksidan av den här MakeyMakey så har vi knappar för A, S, D, F, G. Och det brukar vara ganska lätt att mappa i datorn till de knapparna. Men då får vi använda de här små sladdarna helt enkelt. Och sen är det bara att plugga in dem. Och för att få bra ledning i bananerna så är det bra att bara tjocka in de här sladdarna ordentligt helt enkelt. Utöver själva de fem bananerna så behöver vi koppla någonting till jord eftersom vi vill att kretsen ska slutas. Så till det använder vi aluminiumfolie i det här fallet. Då ska vi se om vi kan få lite fart på det här pianot. Det är väl den sista. Så där, ska du pröva då Nils? Varsågod. Ja, okej. Okay. Ena handen på aluminiumen, ja. Andra på en banan. Ja, så nu går det att spela på sitt bananpiano. Svårare än så är det inte att göra ett enkelt instrument med din MakeyMakey.